vanlig dag för mig är lik en människas. Jag letar efter mat, är ofta trött. På kvällen vill jag ändå läsa saga för barnen så att de kan somna sött. På fredagen är det mys med lite godis. Vi spelar något spel och har det kul. Ibland blir det en utflykt bort till staden, fast den är väldigt stor och ganska ful. Och barnen kan bli hängiga och sjuka. Då flyger jag helt nära här omkring. Jag vaktar så att de kan vara trygga. Det enda som betyder någonting. Det enda som betyder någonting. Det enda som betyder någonting.